slight headache. Hon är screamed quite badly. Jag har inget hjälp med det här. Men så. Jag står här igen. Nu ska vi se. Blalala. Oj. Nu går vi in i alla fall. Alltså jag vet inte vad som ska vara här inne med det här. Jaha, vad är det här? Hallå? Jaha, nu har han glitchat så här igen. Wife is having a hard time. Okej. Här. Kan jag måla med nyckeln? Level 2 gate key. Kan vi gå in hit? Gud vad det är stökigt i middagsrummet. Jag kommer typ inte äta här på typ 5 veckor. Här borde kanske vara någonting. Borde äta något som är gott. Gode gud välsigna maten om. Men nej nej, jag ska inte fånga nu. Ja men ingen jag vill ha jag där. Kan få en. Här är säkert någonting. Men! Men! Kan du gå upp? Jag vill ju ha den där. Lägg av! Det här var inte en lille. Jenny, okej, är hennes dotter. Alltså nej, men jag har ingenting jag kan lova förutom. Vänta. Och en bok kanske ska vara här. Där. Okej, jag lånar den här stolen åt dig. Vad är det där? Facebook-key. Oj, de som har dött där nere. Kolla från ner. Nej! Åh nej, nu blir det där jag minns. Jag är säker på att du sitter där nere. Aj, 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 aj. Åh nej, nu kommer det. Som såg jag inte om det. Så sitter jag så himla rädd. Jag har aldrig varit rädd för det så här. Än så länge i himlen. Alltså jag vet inte vad som är bäst. Jag kanske ska klippa ett vis samma person. Okej, ska vi säga. Ja, jag råkar stänga ner programmet, så det som jag filmar nu kommer inte med. Nu ska vi se vad det här. System gate key. Här är det uppe. Har du kvar de här videorna på Christer Ribbon och Kentoff och Robin och det? Ja, jag har inte tagit bort det. Nej, men har du kvar dem i datorn som filer? Jag har kvar dem på min gamla dator. Jaha, som är... Ja. Vilken film var det ifrån då? Det var ifrån Jakten på Christopher Robin. Jaha. Vi har väl den här? Va? Vi har väl den här? Jaha, vad bra. Okej, nu vet jag inte vad jag ska göra henne, men... Nej, vi går inte ner dit nu. Jag hade redan behövt så uppskatt så jag inte ville. Så här nere.
And I don't fear for my hallucinations coming back. Am I going to see you? Vad är det? Hallå? What? Vad är här? Vad vill du? Vad vill du? Var kom piano ifrån? Jag kom fram dit bort och så sitter jag i huset. Oj. Till där. Just det, rött ljus. På sidan. Så har ni varit fångar här? Alltså jag tror att man blivit fångad här och så har de ju redan statyer. Aj, aj. Stop doing this. Jag säger det alltså så. Jag tar en håll på att bli galen som den där jag professorn som jag typ såg tidigare. Eller de där gruvarbetarna som dog. Jag måste gå. Gott. Jag ska gå med igen. Vad vill du? Jaha. Rummet håller på att bli mindre. Get out! Nej, jag blir dödad. Oj, vem där? Jag är vaken. Vakna!